är ju en herrans mat. Nu ska vi kolla på de här friterade kycklingbenen jag har gjort. Och de har ju alltså legat och svalnat efter sin fritering. Man hör att det är en bra, fin, krispig yta på de här, va? Ska vi se hur det funkar detta då. Åh jävla. Ja, håll i hatten. Har ni inte provat detta så ska ni laga detta. Enherransmat.blogspot.com. Kolla in receptet. Det här är sjukt bra. Ha det.